Skilda världar, 8 september i TV4. Hej, jag heter Karin Pettersson. Den 1 september startar ett nytt samhällsprogram här i TV4, Efter 7. Där kommer jag att följa upp och fördjupa de senaste nyheterna. Med gäster, reportage och för första gången en debattsida i TV. Missa inte Efter 7, direkt efter nyheterna. Det startar nu på måndag.